Hej, Robert här. Nu fyller Boxer 10 år och det firar vi. Jag bjuder hela Sverige på gratis TV. Helgen den 3-5 april. Missa inte att se toppmatcher från La Liga med Barcelona och Real Madrid. Eller se storfilmer som Cape Fear och Kalle och chokladfabriken. Nya avsnitt av Hannah Montana eller Mythbusters. Eller många fina julprogram. Du behöver bara en digital box och en vanlig antenn. Superenkelt. Ha nu en trevlig TV-helg.